Så tjena allesammans, mitt namn är Strix och varmt välkomna ska ni vara till lite mer Fortnite-video. Jag vet, jag har varit inaktiv, speciellt gällande Fortnite-videos, men nu är jag tillbaka. Så jag tänkte att vi drar ett game Fortnite, you know, why not, bara för att hålla kanalen aktiv. Men jag tänkte bara säga tack för 230 subs, jag uppskattar det väldigt mycket. Men gillar ni sånt här content eller vill se mer och sånt där, glöm inte gilla, kommentera något nice, så kör vi igång. Så nu är vi inne i ett game, så let's go och landar Salty. Salty är ett jävligt bra ställe faktiskt. Det kommer ut en ny update på Fortnite. Man ska tydligen kunna åka någon jävla hoverboard av något slag. Men jag vet inte, jag har inte sett den, så vi får se vad det är för någonting. Åh, jävlar, spring. Hur fan ska jag få ta på vapen? Det här var ju en bra start. Eller? Yes, pistol. Hoppas jag får tjorre. Nej, det vart ingen tjorre. Nej! Ja, det var det. Tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera och gilla, så hörs vi sen. Hej då. Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three. Då försöker vi en gång till. Det gick inte så jävla bra i Salter, men vi försöker få se. Kanske blir en viktig roll, jag vet. Men som sagt, gillar ni sånt här content, glöm inte att gilla, dela kanalen till alla vänner. Prenumerera och skriv någonting i kommentaren. Och skulle kunna nå 10 likes på den här videon, så jag gör en till sån här video någon gång senare förmodligen. Så yes. Det går fan inget bra nu, märker jag. Jag vet inte vad det är för fel, alltså. Kanske dansarna, vet jag. Nej, det är skinnet, vänta. Då gör jag så här. This is the one that can make you win the game, you know. Nej, vi måste ändå vara lite tryhard. Jag märkte att de håller till massa nya, typ, menyerna på sättet man öppnar dem, så ser fan cleaningar ut. Mer cleaningar ut. Där. Vi testar igen. Vart är min slagkraft? Här. Vi testar igen. Vi landar Paradise. Så att man är ziplines, by the way. Väldigt konstigt, lite trådar eller vad vi kallar dem. Sticker ut lite där och där. Kan åka upp här, kan åka upp dit. Kan åka lite vart som helst. Oh, AR, bra, bra, bra. Hej. Jag hade ingen aning om att jag var här. Kanske kan bli någonting bra där ändå. Fast mitt aim bara lite skakigt, så betyder det inte att jag inte kan panga, eller hur?
Plus jag blir med på att jag kör icke-stretch.